Hej! Hörni, kort och gott, rätt och slätt. Vet ni vad vi ska göra idag för någonting? Jo, vi ska göra chokladglass! Den här filmen, den är ju i samarbete med Storytel Reader. Och det här är nästa bok som jag ska läsa. Jag lägger en länk i beskrivningen under filmen till de andra filmerna jag har gjort i den här serien. Där Storytel Reader har gått in och sponsrat några filmer som jag har gjort. Och det grejen är så att jag älskar läsa böcker. Kort och koncist, det här är en läsplatta. Det är liksom digitalt bläck på den, vilket gör att den går att läsa utomhus i solen. Vi har med oss den här på stranden, kan sitta ute liksom i dagsljus, inga problem. Och om du köper en sån här för precis under 1000-lappen, jag tror den kostar 999 kronor, och du har ett Storytel-abonnemang, då kan du ta del av, jag tror att det är över 50 000 böcker totalt att läsa så här. Vilket är helt fantastiskt. Den här följer med mig precis överallt. Jag älskar den här. Och nästa bok jag ska läsa är The Martian av Andy Weir. Den förra boken jag läste var Almedalen har fallit, som var fantastiskt bra. Rekommenderas varmt, ruskigt spännande. Fanns något Tom Clancyskt över den, kan jag tycka. Och vet du, det är otroligt bra bok. Kort och gott. The Martian är ju liksom den som har legat till grund för filmen. Bara det att boken ska ju vara som oftast när det kommer till filmer typ 10 gånger bättre. Rekommenderas varmt. Länk till Storytel Reader och en länk för dig som kanske inte har provat Storytel men vill testa det utan kostnad en månad. Finns förstås i beskrivningen under filmen. Nu ska vi prata chokladglass. Och chokladglassen, i den utgår jag ju från mitt grundrecept på glass som jag har gjort för ett tag sedan. Och den finns förstås, inte helt otippat, länkat i beskrivningen här under filmen. Det är ett bra basic recept där man liksom värmer upp och gör en custard, alltså en vaniljbas som man sen fryser in och kör glassmaskin. Jag använder ju en Wilfa glassmaskin, länk till den finns i beskrivningen under filmen. Jag tycker den är smidig för det är en kompressor i, man behöver inte förkyla massa block, man kan göra ganska mycket glass i den. Men det funkar förstås med en så här super liksom billig modell som man, där man stoppar in ett så här block i frysen innan och sen så kör man det så här. Det som är viktigt när man gör en bra glass, det är just att värma upp den så du får den här krämigheten från början. Och att kyla ner basen ordentligt. Att låta den stå i kylen med natten, det är ju klockrent. Nu kommer jag ställa den på isbad, låta den komma ner i temperatur under ett par timmar och sen köra den i maskinen. När det kommer till chokladglass, då finns det en sak till som är viktig och det är ju chokladen. Jag brukar ofta använda Valronas choklad. Den här gången köpte jag Godivas som finns i vanliga butiker. Det här är den 72-procentiga. Den är ganska krämig i smaken, den är inte för bitter. Och ja, den kommer liksom fylla den här glassen med så mycket härlig chokladsmak. Jag kompletterar det med typ 2 matskedar, ungefär 16 gram kakaopulver för att få lite mer unf i det hela. Och en annan grej i den här glassen som jag inte hade i den förra är att jag kommer ha ett gelatinblad här i det för att den ska hålla konsistensen lite. Det är absolut inget måste. Jag tycker att det blir bra. Vill man inte ha det i så är det ingen dealbreaker. En annan grej värd att testa är ju en glasstabilisator. Jag tror Kitchen Lab säljer det och det går att hitta på massa olika ställen. Det kan vara bra att ha i just för att den ska hålla liksom formen lite längre. Ingenting att skämmas över. Ja, så hur gör vi det här nu? Jo, men jag tänkte så här. Här har jag förberett alla ingredienserna. Här har vi lite salt också vi ska i. Det är jättegott tillsammans med chokladen. Tar vi en kastrull, gärna en sautös då. Och så häller vi 2,5 deciliter mjölk. 3% full fat. Och så har vi 2,5 deciliter vispgrädde. Alla ingredienser finns i beskrivningen under filmen förstås. Och så vanilj. Här brukar jag ta ungefär ett kryddmått med vaniljpulver. Eller en bit av en vaniljstång. Tar vi en skål. Och så har vi äggulorna. Det här ska vara ungefär 120 gram. Nu är det då 7 stycken. Och så har vi sockret. Hur mycket var det där? 110 gram. Vanligt strösocker. Här har jag också lagt gelatinbladet i lite kallt vatten så det ska få lösa upp sig, eller ja, så det ska mjukna. Så vispar vi det här fluffigt nu då. Så här, det ska bli liksom lite ljusare i färgen, det är ju perfekt det. Kan vara i kakaon och glukosen. Nej för faro, glukosen har vi här i, så den löser upp sig ordentligt. Och glukosen, det går att köpa i vanliga butiker, det heter glukossirap. Och det här gör att man minskar risken för att man får sockerkristaller i glassen. Helst ska man ju sikta ner kakaon här för att minimera risken för klumpar. Men eftersom att vi kan vispa det nu så gör vi det så. Du bara vänta på att den här blir varm. Den ska inte koka. Den ska vara het. Sänker vi värmen på plattan till 4. Och så tar vi den här. Nu häller vi inte över allting på en gång. Ska få se här. Stäng av den här så det inte låter. Nu häller vi på lite.
Vänta, en bra knep nu att trasa under. Rören sitter en massa. Nu häller vi bara i lite, lite mjölk. Och det är bara för att sakta värma upp äggen här i. Och inte få dem att koagulera. För koagulera äggen, ja då är det kört. Där ska vi vispa ner allt från kanterna. Och nu har vi börjat värma upp äggen liksom. Då kan vi hälla i lite raskare tempo. Jag brukar bara skölja ur kastrullen. Och det är inte för att göra rent den. Det är bara för att säkerställa att det inte sitter massa mjölkrester i botten som kan brännas. Och nu häller vi tillbaka det här då i kastrullen. Och det här är lite det här lilla känsliga läget då. Har också diskat ur den här bunken för att inte ha några sockerkristaller kvar i den. Tur, spillde jag mjölk på. Så värmer vi upp den här igen. Och nu ni som kommer ihåg från förra gången va? Vad sa vi att den skulle upp till? Sätt den här på medelvärme. Så rör jag ända ner i botten hela tiden så här. Heinz ketchup moves at 0.045 kilometers per hour. Ja, och ni som är med förra gången, ni minns att den här ska upp i ungefär 82-83 grader. Och det ser man ju på den när den börjar nå rätt temperatur. Men för säkerhets skull ska jag också ta min patenterade sockertermometer. Inte klockrent för det här ändamålet, men lik förbannat. Bättre än ingenting. Så tar vi chokladen och häller i den där skålen så den är redo. Sen går det undan lite. Har jag brutit den i lite små bitar. Och nu kan man röra ner i botten så här för att säkerställa att ingenting fastnar. Låt det här ta lite tid. Såg du inte förra videon jag gjorde om glass så som sagt kolla den. Det finns länkade beskrivning under filmen. Och poängen här är ju att man ska få det här att tjockna. Men det får inte bli så varmt så att äggen börjar koagulera. Så typ 80-82 grader. Har man tillgång till en sil så kan det vara en bra idé att lägga det här över också. För att säkerställa att det ibland kan det vara någon liten bit i ägget. Du vet, så här, ja, då får man bort det. Känner jag att den börjar tjockna här. Jag känner verkligen det på den. Det är så himla härligt. Nu kommer jag ta av den här strax ganska exakt på 80 grader. Därför att kastrullen är fortfarande varm. Vad som kommer hända då? Den kommer värmas upp ytterligare någon grad. Ja, titta. Hohoho, kolla vad fin den börjar bli! Och då kan jag ge gelatinet. Men titta! Nu är den ju perfekt. Ja. Lyckan. Nu stänger jag av spisen här. Tar upp gelatinbladet. Kramar ur det lite. Och så har vi det så att det löser sig. Häller vi genom silen ner över chokladen. Hoppsa. Till att få med allt det här. Det göttiga. Och så nu rör vi lite i den här så chokladen här i löser upp sig. Den smälter heter det. Fan, löser upp sig. Bra knep här, gör små runda rörelser så här. Alltså doften som sprider sig här inne just nu. Ja men... Ska vi inte överjobba den här? Ska bara få chokladen att smälta och blanda sig med resten av massan. Så där vet du. Avslutar vi det här. Vi har i... En liten nypa salt. Så här. Rör vi runt ett par gånger bara. Så där. Så smakar vi av det förstås. Åh herregud så gott. Nu ska jag stå på isbad ett par timmar så det blir riktigt riktigt kallt och sen ska vi köra glassmaskin. Jag fick ett jättebra tips efter förra filmen från en av er som kollar. Starta maskinen och låt den kylas ner lite innan du häller i glassmassan. Klockrent. Vi slår på den här krabaten. Så lägger vi på locket. Nu kyls den här ju ner så ordentligt kall när vi häller i glassmassan som vi ska hälla ner i den här. Här är den här nu va. Nu har den här kylts. Det gick ganska snabbt. Den kan ha stått i typ 35-40 minuter. Och skälet till det är att jag rör lite i den hela tiden. Eller inte hela tiden men lite titt som tätt för den ska kylas ner jämnt. Och inte liksom bli för fast på något ställe som att det är både choklad i som vill stelna och det är gelatinet. Men nu är den, kan den vara 6-8 grader. Det är inte så knuskligt. Den ska vara ordentligt kall. Men... Jag har ju också varit tvungen att smaka av den hela tiden. Alltså... Herregud så god den blir! Nu häller vi ner den i maskin. Jag måste få glass. Nu är den här nere i minus 22 grader. Då tar vi och häller i glassmassan här i. Åh nej, det kommer bli kvar längs kanterna. Åhå, vad ska jag göra med det då? Ah, jag fattar upp det. Sätter vi den här. Sådär. Och så... Hoppa. Ska vi sätta i den där? Sådär. Så lägger vi på locket.
Nu får den stå så här i, ja, det kanske tar en 40 minuter ungefär innan den är klar. Tillbaka då. Hörrni, nu är den klar. Kolla ska ni få se. Jag ska bara stänga av här. Yay, kolla! Alltså, right. Nu ska vi provsmaka. Okej, jag vet att jag brukar alltid vara så här nöjd med det jag gör, annars skulle jag förstås inte lägga ut det, men den här är helt galet vad bra den blev. Och det visar också vikten av att använda bra choklad när man gör den. Men den är så krämig, den är så len, den är så härligt liksom kompakt och bara packad med chokladsmak. Jag är så nöjd. Bra jobbat, Johan. Följande gäller. Det här måste ni testa. Och sen när ni har gjort det, skriv en kommentar och berätta vad ni tyckte om det. För jag vill verkligen veta. Jag är vansinnigt nöjd med den här. Vill ni se mer glassrecept, tryck jättegärna på like. Glöm inte att kolla länkarna här under till Storytel Reader. Och till möjligheten att prova en månad kostnadsfritt Storytel. Och ja, har ni några tips eller förslag på annan glass jag borde ta och göra, skriv jättegärna en kommentar. Och om ni inte redan prenumererar så gör det. För jag är snart tillbaka med en ny video. Och herregud vad bra den här blev. Ja. Guden är helt sammetslen.